13.05. A, B, C och D igen. Skulle titta på K och M. Den där är en annan. Så A. Så ser ni att det här är 4. Är bredvid X. Så det måste vara K. Så. Men M då? Det finns ingenting. Så det måste vara 0. Och den här typen av linjär funktion, den säger proportionellt, alltså den går genom origo. B. Så ser ni att det har bara 10. Det finns ingen x. Det betyder att k är 0. Det finns ingenting. Därför att 0 gånger x är 0. Och då m måste vara 10. Och då lutar man inte sig. Det är ingen lutning. K i C, så ser ni att ni har bara x. Så när den säger ingenting så har vi 1x. Betyder det. Och vi har också exponent 1 där. Men det kanske inte läge just nu att prata mycket om det. Men om det finns ingen som säger, det måste vara 1. Och m måste vara negativ 3. Kom ihåg. Tecken. Y är lika med negativ 2x och k är negativ 2. Som sagt, det finns ingen m. Är det 0? Då är det. Den här är proportionell. Den går genom origo när m är 0. Och det är samma sak här också. Den här också är proportionellt. M är 0.